God kväll klanen. Det var Rille här. Det var väldigt länge sedan jag spelade in någonting. Så jag tänkte det var dags nu. Vi har som ni kanske har märkt ett flertal fler personer som spelar in nu. Vi har Fönech som har börjat spela in. Kört lite live lurks, vilket är skitkul. Fan. Otippat att jag glömmer stänga av den där. Vi har Bjärna som också har live-lurkat en del. Och vi har Viktor som spelade in senaste War Recap som jag inte hann med. Hon gjorde det med stil, måste jag säga. Och vi har icke att förglömma även våran vän Kuken, eller Kukeke, som även han har spelat in. Så att vi har en hel del som har börjat använda Mobisen, samma program som jag använder för att spela in med, vilket är sjukt roligt. Det underlättar för mig, det är mycket roligare för klanen att höra andra människor, alltså deras approach till hur man spelar in. För jag menar, jag försöker ändå vara någorlunda seriös och vissa, ja, jag vet inte, jag uppskattar det jättemycket. Det är skitkul att lyssna på alla och hur de tänker och ja, vad de säger. Så fortsätt gärna med det. Är det någon mer som vill spela in det, bara säga till. Är det någon mer som vill ha alltså inlogget till Westeros på YouTube, det är bara säga till. Så lägger vi upp, samlar allting i samma. Så det är om detta. Men jag känner att det var dags att spela in nu, det var länge sedan. Och ja, jag vill göra det. Vi har en jävla loot jag hade. Fan, det var fullt. Så. Fick man lite deg. Oj, vänta. Ja, fan. Bygga lite mur. Se där. Ja. Ja. Vart ingen kvar. Jo, status i klanen. Vi har expanderat. Vi kan göra så här så länge. Vi har märkt att vi har varit fullt väldigt länge. Vi har fått tacka nej till folk som vill komma och gästa oss och även folk som vill komma permanent. Så vi beslutade oss för att det var dags att expandera, vilket vi har tänkt på väldigt länge. Vi gjorde ett försök för länge sedan med att skapa en klan, men då var vi inte tillräckligt många. Nu var tiden mogen, tyckte vi. Så vi har skapat Västra Aros. Västra Aros, för er som inte vet vad det är det gamla namnet på Västerås. Så hette Västerås för väldigt länge sedan. Och det är därifrån Västerås kommer. Så vi tyckte det var ett passande namn att ha. Och vi har en hel del tunga namn här inne nu som är här. Jag vet faktiskt inte om de är här för att stanna eller om de är här för att bara liksom vara med och bygga upp klanen liksom och hjälpa till i början. Jag var över och hjälpte till. Jag körde första kriget med Pleas där. Så vi får se. Det tar ju lite tid att bygga en klan och det är inte så himla lätt. Men vi hoppas att folk trillar in på samma sätt som de gjorde i Westeros och att vi kan ha två fullvärdiga klaner i familjen, i Westeros-familjen. Det är inte på något sätt tänkt att den här klanen ska vara en farmaklan eller en underklan, utan det är en helt likvärdig klan med samma filosofi som vi har i Westeros. Så att det är tanken. Proaros, PA, är tillbaka från OneHive. Hans äventyr där är över, i alla fall för den här gången. Han tyckte att det räckte, det som han fick vara med om att göra där, och kände väl att det var dags att röra på sig igen. Så det är skitkul att ha honom hemma. Usama bin Krull, fantastiskt kul namn. Jävla rolig kille verkar det vara också i chatten. Ny kille, skitkul att ha det här. Raze har flyttat hit, men det är för att han är röd just nu. Så han ville flytta för att vi ska köra 50-manna-krig, nästa krig. Och sen har vi lite minikonton, Maximus,
Akka, Glenn, Visan, Science, Ida. Det är många kända minikonton som jag har. Så det om Västra Aros. Läget i Westeros är att vi har väl en titan i GPO eller GPO eller hur fan man nu vill uttala det där. Det är kuken som har införskaffat sig en ny mini, om man nu får uttrycka sig så. När det är ett konto som är väldigt, som är maxad 10 då. Så det ska bli kul att se vad han kan göra med det kontot. Vilka har vi mer? Vi har 46P4, eller fan man nu ska uttala det där. Jag tror han har varit hälsa på någon gång förut. Mellan T och 10. Jättekul att han är med. Också trevlig. P4 kommer jag kalla det för. Det är mycket lättare. Och har vi någon mer ny? Jonathan 210 var med oss väldigt länge och bestämde sig för att sluta ett tag, eller alltså vila ett tag, för att han var trött på spelet och hade något annat spel som han prioriterade. Tillbaka nu igen. Kul att ha dig tillbaka, Jonathan. Och Adde är här och hälsar på ifrån GBA, spelar väl du i. Jag tror att det är bara gästspel. Jag tror inte att han är här permanent. Han skulle på några tryouts i... fan heter de då? Jag kommer inte ihåg. Det är en jättekänd klan i alla fall. Som han skulle vara på tryout på imorgon. Och sen är det bara bekanta namn i övrigt. Vi har... kan göra så här. Det här är våran warlog. Jag tror vi hade 17 eller 18 raka krig utan förlust. Och innan det så hade vi några också. Så att vi har haft en fantastisk warlog. Dessvärre kommer den att bli, få en röd fläck. Vi mötte, eller möter, det var 6 minuter kvar. The Warclangers såg väldigt, väldigt tuffa ut på förhand. Och det visade sig att de var jävligt tuffa. Dels hade de mött TH-övertag både på TO10 och på TO9. De hade maxade försvar på TO9 ner till, jag tror det var 28 eller 27 eller något sånt, och vi hade definitivt inte det. Så dels hade de ett övertag när det gällde försvar och antal TH, men de var även jävligt duktiga, så det var liksom inget, ja, det går inte att komma undan att vi fick oss en lektion. Så nu är vi inte obesegrade på väldigt länge igen, utan nu står vi på noll igen och får börja om. Vilket inte bara är negativt. Vi har, eller min personliga uppfattning är väl att det har gått lite vardag i våra attacker. Om ni förstår vad jag menar med det. Att... Det känns inte som att alla har 100% fokus. Det beror mycket på att vi har mött jävligt usla klaner den senaste tiden. Så det blir mycket... ja, det löser sig ändå. Liksom, vi vet att vi har vunnit ändå. Så att man börjar testa nya taktiker och sånt mitt i kriget. För man vet att det spelar ingen roll. Men när vi möter en sån här klan, när vi väl får en sån här tuff lottning, då gäller det att vi kan ställa om. Och... gå tillbaka till den höga nivån som vi vet att vi kan prestera på. För annars får vi bäng. Och jag tror att det kan vara nyttigt för oss att få det bekräftat att vi är inte bäst i världen. Eller på scenen. Men alltså vi är en väldigt duktig krigarklan, men vi är inte en topp-topp-klan. Ursäkta mitt uttryck när det gäller det. Så det är dags att vi går tillbaka till grunden och gör det som gjorde att vi fick våran 17 eller 18 war streak. Det vill säga vi gör det vi är bra på. Självklart så ska vi fortsätta träna. Självklart så ska vi fortsätta utvecklas och testa nya grejer. Men en stilla vädjan från mig är att vi försöker att
göra det när kriget är vunnet eller förlorat. Det är såklart helt okej att fortsätta, alltså att göra det även i början på ett krig, om man tror att man har en realistisk chans att ta en trea. För det är liksom, det är det som är målet med våra attacker. Vi ska två alla TO10 och vi ska trea allting annat. Det är liksom grundtanken med våra attacker. Det är det vi ska sträva efter. Allt utöver det är bonus. Kan vi trea en TO10, det är skitbra. Men vi måste försöka tänka till lite. Återigen det här med taktik som jag pratade om förut. Om vi möter jävligt tuffa TO9 så kanske inte vi topp 9 ska ta dem. Som vi är vana vid att vi får, alltså att vi gör i vanliga fall. När vi möter lite sämre klaner och vi triar dem liksom. Men möter man riktigt bra antitrebaser med maxade försvar, lavamur och höga hjältar. Då kanske det är bättre att gå ner 3-4 steg. Det gäller även mig. Jag vet att jag är likadan precis. Så att man vill gärna gå attackera så högt man bara kan. Alltså inte för att få loot utan för att man vill utmana sig själv. Och man vet att man ska kunna. Man vill ju kunna klara av. Och trean topp 9. Så enkelt är det ju. Men bara liksom att vi har väldigt smarta spelare i våran klan. Vi har taktiskt duktiga spelare. Men ibland så tänker vi inte alltid taktiskt trots det. Nog om detta. Det är inte så att jag är missnöjd eller något. Det är snarare tvärtom. Vi har krigat över förväntan. Det är nästan så att det har gått för bra för oss. Inte alltid det är positivt. Skitsamma. Vi torskar. Det är en del av världen. Vi växer av det. Vi lär oss av det. Vi kan kika lite attacker innan kriget är snart slut, men jag gillade Christers attack. Så jag såg alla deras topp 8 baser såg ut så här. Det var maxat allt i princip och 40-40. Så våra tior hade en jävla tuff uppgift framför sig. Löste det bra ändå tycker jag. Jag måste säga också att jag tycker att vi gör ett bra krig. Vi är inte på något sätt ett dåligt krig. Det är bra motståndare vi möter. Utan vi gör ett okej krig om vi säger så. Men vi kan bättre. Nu saknar vi jävligt många tunga namn i och för sig. Daniel, Pleased stod över. PA, Cree, Race med flera. Så att det har ju sin förklaring också kanske lite grann. Går in med massgollar och wizards. Får in en väldigt, väldigt fin styrning in centralt. Eller centralt, han går in mot TO med det. Jag hade väl kanske, jag vet inte om det är någon skillnad på TO 10 och TO 9. Men jag hade nog lagt ragen lite längre bak så att AQ hade stått under den också. Gillar att få med henne i ragen, men det kanske, man kanske tänker annorlunda på TO10, men jag vet faktiskt inte. Frysen inför den, och om ni kollar den här basen så har den väldigt mycket gratis procent ute på hörnen. Väldigt mycket gratis byggnader. Så egentligen det han vill göra, det är väl att gå in och ta TH, vilket han gör där. AQ klarar av det. Han har redan 42% och han är billigt kvar på AQ. Så den man vill göra sig hur länge hon överlever, hur mycket hon kan ta, och sen är det bara att plocka extra procent. Åh, fy fan, sorry. Jag gäspar. AQ är död. Det är bara att släppa ut för snabbspolarna här. Han har minions, han har wizards. Väldigt, väldigt mycket gratis får han. Det är bara att tacka och ta emot att basen är byggd på det sättet. Det blir mycket, mycket lättare att få. Med en jättefin attack av Christer. Grymt jobbat. 60 plus på deras topp 10. Där var kriget slut. Där officiellt vi fick smisk. Vad fan var det med jag tänkte på? Nu har inte jag kollat igenom det så jättenoggrant. Men Samsa också hög. 60 plus 2.
Här tycker jag, jag vet inte om han gör det med flit, men jag kommer ihåg att jag tyckte det var snyggt som fan. Han går in med Golle och Wizards bakom. Och sedan går den in här nerifrån med en jump. Och det som händer här uppe nu klockan 9, det är att han skapar en perfekt funnel. Jag vet inte om det var menat eller inte, men den här elixirpumpen, när den går ner, vilket den gör där, så har han brytit trashringen som går runt i basen där och allting kommer att styras in centralt som man vill. Sen att CC kommer ut och drar trupperna inåt hjälper ju självklart också. Men väldigt, väldigt, väldigt fin funneling måste jag säga. För den allting, ja, nästan för bra. Om man nu kan få det. Alla trupper är nere. Finns inga gratisbyggnader på den här basen förutom någon enstaka som man kan ta med minion. Allting in i core-köttar. Vill såklart få ner multi-infernot så fort som möjligt för den har kalas med hans wizards. Gollarna går långt fram, tankar. AQ är orörd med ability kvar och han har redan rensat core och ska bara plocka sista procent. Så AQ gör det hon är bäst och de matar mur. På 50, han har redan 53, liksom, det är redan färdigt, det är bara en procentjakt nu. Lyckas komma upp till 66%. Det är sjukt bra. Jättefin attack, Samsa. Hade vi mer skägget ska vi såklart kolla på. Han gör det han brukar göra. Det här var deras topp 9. Totalt maxad. Jag ser ingenting som inte är maxat i alla fall. Både när det gäller mur, hjältar och försvar. Skapar en bred funnel. Går in med sina babyhjältar och lägger en jättefin quake. Vilket öppnar upp i princip, inte hela basen men halva åtminstone. Och jag höll på att säga att det han vill göra nu är att ta ut AQ och CC och ett par air defense. För att han sen ska gå la luna, men det är inte det han gör den här gången. Han visar att han kan mer. Utan han går in med en standard go-wipe, men med bakvägstrupper i form av ballonger. Så han släpper dem redan här. Det finns bara ett air defense kvar. Tanken var nog att AQ skulle gå in i core och knäppa dem, men hon tar en liten omväg, men det funkar precis lika bra. En väldigt, väldigt tidig med sina ballonger, vilket är perfekt tajmat. För om ni ser nu så AQ är alldeles strax på air defense och ska ta ut det. Och redan där släpper han sina sista ballonger. Och väldigt smart väntar med AQ ability så att, inte, så att hon kan använda den på Wizard Tower och ta ner den på två skott i princip. Så att ballongerna, så många som möjligt, överlever. Lägger en swag. Poison borta i öst och basen är demolerad. Jävligt fin attack. Fin. 3. I övrigt så hade vi problem med deras nior. Det är alltså TO10 som går ner. Här har vi tappat flera stjärnor. Jag menar, det är där vi... Ja, det är kanske inte där vi förlorar. Den här. Machnus. Mach. Här är fan ingen lätt bas att gå in och trea. Så jag har varit lite förvånad. Jag såg inte den här attacken. Jag såg när jag skulle kolla igenom replays. Vad jag skulle spela upp för någonting. Så såg jag att han hade treat den här. Det är ju jävligt starkt gjort faktiskt. För det är ändå 19-22 hjältar mot hans 15-16. Och totalt maxat försvar. Äcklig hund i CC tas som hand om utanför. Han släpper kungen ganska tidigt, vilket han kan göra då det inte kommer att komma ut någon mer i CC som kan låsa på honom. Och sedan en väldigt enkel tvåfingerdropp med sina hawks.
Lägger tidigt gift på skeletten som har poppat. Vilket gör att han får död på dem. Andra heal väldigt bra. Täcker dem precis när de kommer in. Men det är sjukt mycket DPS där. Och även under heal så tar Hogs... De dör även fast långsamt när det är så här mycket DPS. Och nu kommer det som jag inte gillar när Hogs splittar upp sig. Men då vet man liksom inte. Nu har ni för sig ingen heal kvar, men det är ganska mycket kvar av basen och inte så jävla många Hogs. Och tornen Point Defense börjar skjuta mot dem samtidigt som har en liten papp efter sig också. Så att Hogs börjar tunnas ut. Det finns nästan inga kvar. Men de lyckas få ner kanonen och sedan är det en stackars liten Hog kvar som dör där. Men häxorna hinner fram i sista stund. Så att han har cleanup trupper och AQ som räcker för att säkra trean. Jätte, jätte imponerande match att du tog den. Sedan gjorde jag en attack som jag är nöjd med, så den vill jag visa. Gjorde den sent, är en ganska bökig bas. Kan väl berätta lite snabbt jag tänkte. Anti 3, finns många öppna platser för bomber, men det finns inte så jävla många logiska. Så tanken är att gå in från norr, hogga bort Archer Tower som är ungefär där kungen står nu. Alltså norr om det, inte det som är utanför utan det som är innanför muren. Därför att då finns det en jävla massa klockan tre där som man kan ta med minions. Det finns liksom inget luftförsvar som når, så att 3-4 minions kan rensa i princip hela ytteringen samt en massa gratis kanoner och mortar och sånt. Så att det var tanken, att jag ville få bort den där Archer Tower som står där som kan skydda mot det. Och sedan gå in från klockan 12, lägga en jump över hans CC i princip så man får tillgång till hela basen och ta ut AQ den vägen. Så jag med mig lite häxor för att distrahera CC. Jag visste inte vad som är i CC och... Ja, det är planen. Det gick inte riktigt som jag hade tänkt, men det funkar ändå. Lägger en golle uppe nu för att tanka. Och så vill jag skicka in 3 hogs mot Archer Tower som är innanför muren, inte den som är utanför. Så där ligger hogs, men de väljer att springa åt fel Archer Tower dessvärre. Så nu är det bara att försöka ignorera det och börja följa upp. CC kommer ut och det är absolut inte vad jag tänkt mig. Så jag blir lite ställd men väljer att lägga gift ändå för att jag ser att de kommer att gå till gollen som står där och jag lyckas precis få med allihopa. Ballbreakers spränger inte upp det jag tänkt. De spränger upp för långt ner. Jag hade tänkt spränga upp där AQ står nu. Så får jag börja improvisera och slänger ner kungen i alla fall. Lyckas få in honom och lägger jump och ragear upp alltihopa som står där. Och här vet jag att AQ är död så jag kan börja hogga. Och jag kommer att kirurghogga från klockan 9. Jag vet inte vart bomber och Tesla finns, men exakt där jag lägger heal nu är exakt där jag planerat att lägga den. Därför att alla, tanken är att alla ska mätas upp. Jag ser att det poppar Teslor in i där vid TH, så jag fyller på med mera hogs. Därför att jag förstår att det kommer att ligga ännu fler där. Så nu är det väldigt, väldigt mycket DPS där nere. Det var min sista heal som jag använde. Och jag tror att de där hogsen hinner precis springa ur. Och heal, jag menar, det, varenda hog är väldigt, väldigt skadad just nu. Men jag har precis tillräckligt för att klara av och göra jobbet. Sista 4, 5, 6 hogsen springer ut. Ta hand om sista kanonen och sedan har jag... Jag vet inte om det är 3 eller 4 kvar för cleanup, men jag har ganska mycket annat wizards och häxor som kutar omkring. Fan. Så, jag behöver inte kolla på det. Jag tror inte det var så jävla många fler LP. Ja, jag skulle ju kunna se, men LP är 2-3 år, så jag tycker definitivt han förtjänar att vi visar den. Också maxat försvar, 16-17 hjältar, vilket är, ja, helt okej, okay, tycker jag.
Det fan, men jag, jo, men jag såg den här. Det är ju inte världens bästa baslayout direkt. Vilket är konstigt, för det känns som att de borde ha väldigt genomtänkta baser allihopa. Men det var några som var några internetvarianter. Lägg en tidig jump. Det gör att han kommer åt hela basen ändå på grund av hur den är utformad. Han kommer att kunna springa igenom alla de där tre. Ja, förutom den där Teslan är. AQ är död. Han släpper in ett par peckor i mitten. Och tanken är att han ska hogga. Jag hade börjat hogga för länge sedan eftersom AQ är död sedan länge. Just för att hjälpa till med... för att få ner försvaren så snabbt som möjligt. Han släpper om tre fingerdropp. Tre olika. Och ja, lägger heal där det behövs helt enkelt. En sista heal. Låg inte där jag hade lagt den. Missar i princip de flesta hogs. Hade gjort mer nytta längre in. Men de springer in och får lite grann på slutet här nu. Men total demolera basen, jättefint jobbat LP. Sedan är det inte så himla mycket mer. Det finns en till som jag skulle vilja visa och det är från Nallen. Drakar är ju tillbaka. Ni alla sett, eller hoppas att alla sett, alla som spelar till 8, att man kan blixta och sapquaka som det heter. Man använder två blixt och en quake. Och sedan använder drakar med rage. Eller vilken, man har ju en spell över som man inte hade förut i alla fall. Den vanligaste är väl rage. Jag gillar att han börjar funnla droppe. Jag hade lagt en extra drake kanske på DE storage i och med att den tar längst tid att få ner. Och sedan är det egentligen bara, det var inte så mycket till funnling, men det behövdes inte heller. Jättefin rage, täcker de flesta drakarna. Och drakarna har raka spåret under rage in till air defense. Vilket han vill ta ut så fort som möjligt. Så redan här är samtliga air defense nere. Och han har, jag vet inte om det är 8 drakar kvar eller något sånt. 9 kanske till och med. Och det betyder att basen är död. Det finns liksom ingenting en T8 kan göra i det läget. Det skulle vara om man har maximal otur och han har alla airbombs kvar eller något sånt. Men inte ens då tror jag. Här också. Ni ser att det poppar upp skelett. Ett blås så är de borta. Använd, sätt, är du T8, sätt aldrig dina skelett på air. Det finns ingen nytta med det. Därför att blir du luftattackerad så är det 99,9% gånger drakar. Och en drake tar död på alla skelett med en pust. Och de gör ingenting mot en drake. Så använd alltid dina skelettfällor på ground. Därför att det är mycket större risk att du blir hoggad. Och där gör de nytta på riktigt. Skelett på air gör absolut inte det. Här kommer de igen. Ja, nu var det en airbomb som tog ut draken bara för att jag ville visa. Men de är på väg ner mot draken. De vänder dem mot dem på en gång. Ett blås och de borta. Jag tror inte ens de hinner göra någon skada överhuvudtaget. Men en jävla fin attack. 4 drakar kvar. De har lite problem med hårfönen men... tar ut den till slut. Bra jobbat Nallen. Kul att se att du även använder den här tekniken på basar. Baser som tigger om det, om man säger så. Nu är jag trött som vanligt. Så jag tänkte gå och lägga mig. Det får räcka så här. Jag kan tyvärr inte visa någon motståndare eftersom vi ska söka. Vi ska göra ett 50-manna-krig tänkte vi. Det har vi aldrig haft. Och eftersom vi har 2 klaner nu så kände vi att alla som är röda och som inte vill kriga, de går över till Aros, Västra Aros, eller VA som vi kallar den för. Och vi fyller upp, de som är kvar stannar kvar i Västerås och de platserna som är kvar fyller vi upp från VA. Så att vi blir 50 gröna krigare som ska köra. Och vi söker imorgon, så det ska bli riktigt jävla kul att köra ett maxat krig, så... jag återkommer med rapport om det. Nu är det dags att sova. Tjoo.